Tjena! Tjena, tjena! Jag kommer in i svängen. Ja, sätt dig ner. Vad är det för... Här? Ja, det? Skitcoolt spel. Ja, men det är det nya. Street Fighter. Street Fighter. Helvete, det är 20 banor. Vänta lite, va? Hoppa över det hoppet. Ja. Ja, det är bra. Fan, ja, det är skitcoolt. Skitsnyggt! Ja. Ja, nej, vad hände där? Nu slår du till mig. Ja, vad fan är det nu? Vad händer nu då? Ja, jag dog ju. Nej, men vad i helvete gör du nu, karljävel? Ja, men du... Ja, men för fan! Åh! Du slår ju till mig på axeln. Ja. Och där ser du. Och sen kommer där... Det ska vara någonting med... Ja, just det, dom. Ja, men där har du ju... Det är ju det... Vad sa du? Du körde dubbel... Nej, nu... Nu åkte jag ner i ett hål, jävel där ju. Varför du pratar... Hur fan kunde du åka ner i hålet? Men du tjafsar ju på mig för fan! Du gör såna jävla idiotgrejer! Får jag spela i fred? Nej, men jag hoppar ner i hålet. Ja. Du är ju för fan skitduktig på det här. Du har hållit på i många år. Ja, men det har börjat för 3 minuter. Jaha, det dog jag igen då. Ja. Men vad fan? Nej, fy fan! Du pratar ju! Nej, men gossen är köttas här. Du går inte på mig för helvete nu. Nej, jag har köpt det här spelet för mina pengar. Ja. Så kommer du hit och ska kolla. Det är väl inte så roligt att du tjafsar på mig nu. Nej. Ja, men nu går det bra. Ja, nu jävlar. Nu ska jag få stryk. Ja, du är på den här bossen. Ja, skit, jag blev ju arg förut. Ja, jag märkte det. Det gick ju hål i tapeten. Fan, du skottar ju. Ja, jag fixar. Ja, men kan du hålla... Ja, jag vill att det ska gå bra. Ja. Ja, men håll lite på det. Nej, men vad fan gör han nu? Vad gör han nu? Nej, men akta! Men vad fan håller... Eller så dör jag igen. Ja, men vad fan, du ska ju greppa han i pungen. Det är ju det som tar på bossjäveln. Den är så jävla liten, hur fan ska jag klara det? Ja, men snälla söta öron. Du får väl använda för helvete babian spjutet. Ja, men jag har ju inte fått den. Jag har ju för fan fått den. Det såg jag ner i rutan att den var där. Ja, jag använder på sista bossen. Nej. Gå in på nätet så står det att du ska ha pinsett på den här jävlan. Babianspjutet. Använd på sista bossen. Jag har inte fått babianspjutet. Varför såg jag den i rutan då? Du såg tändstickan som var där i rutan. Ja, men vad är det för något då? Ja, det är det jag har uppe en eld med. Ja, ja. Ska se här, vänta lite. Där fick jag, för fan så jävla gutt. Nu får du skit. Jag fick så in i helvete. Jävla kanon, varför? Vad helvete gör du nu? Vad fan gör du nu då? Ja, men du slår ju till här på benen på mig ju. Nej, men det gjorde jag väl inte. Vad fan gjorde du inte så då? Klappade det för att det gick ju bra. Men skitår för helvete, jag tappade ju dosan. Jaha, tappade du den, la du ifrån dig. Nej, det gjorde jag inte. Nej, det blir du rädd för, fan, för att du ska klara spelet. Nej, nu lyssnar du inte igen, det är som vanligt. Du verkar inte vilja det för djävulen. Ja, men slå igen då för fan. Icke! Nej, då kan vi lugnt. Så kör vi. Ja, så kör vi. Aj, den tog just på. Ja. Nu provar vi då pinsetten på pungen. Där. Ja, där. Ja, så drar vi till det där. Men vad gör han nu? Nej, men det går ju för fan inte. Det går ju inte. Håll kvar, men vad fan. Du hade han ju för fan som handen i handsken nu. Du behöver inte bli så jävla förbannad. Det är väl inte han. Det är bara tv-spel för fan. Ska jag busa upp för det här? Det är tv-spel, Christian. Ja, säg det till dig själv då. Jag säger bara att det var ju jävligt klantigt när du hade han där. Men förlåt mig, helvete. Fan. Nu ska jag plötsligt gå hem, känner jag. Förlåt för fan. Jag ska ta babiankäppen och karljäveln. Ja, precis. Jajamensan, nu ska jag vara här. Tack ska du ha.